Välkommen till gudstjänst i Immanuelskyrkan. Livet har ställt sig på kant och man vet inte hur det kommer att falla eller åt vilket håll det lutar. Det som vi har vant oss vid och betraktat som givet, det är inte det längre. Det som vi har knutit vår trygghet till, det visar sig vackla just nu. Vi befinner oss mitt emellan Kristi himmelfärds dag och pingstdagen. Och det är ju just precis den tiden som lärjungarna upplever någonting av det som vi upplever idag. Någonting som de trodde helt och fullt på. Plötsligt är det borta och man vet inte vad kommer härnäst. Vi är hjälplösa. Finns det någon hjälp att få? Så att det finns en likhet mellan där vi befinner oss nu och där lärjungarna befann sig då. Och den här gudstjänsten har temat i väntan på det nya. Och vi vet att pingsten kommer det nya. Och vi tror också att i vår situation att vi har skäl att tro på att nya möjligheter ges oss. Och det knyter vi an den här gudstjänsten till också. Välkommen! Vinden ser vi inte, men dess röst vi hör. Viska eller brusa som en mäktig kör. Anden ser vi inte, men vi hör hans röst. Tala i vårt hjärta ord av ljus och tröst. Vinden ser vi inte, men vi ser dess spår. Vågen rör så gräset böjs när vi. Som ingen enda av oss ser, kommer anden till oss och sin hjälp oss ger. Tillsammans och växelvis läser vi ingångsordet från psalm 33. Herren vakar över dem som fruktar honom, över dem som hoppas på hans nåd. Han räddar dem från döden och håller dem vid liv i hungerstid. Vi sätter vårt hopp till Herren. Han är vår hjälp och vår sköld. I honom har våra hjärtan sin glädje. Vi förtröstar på hans heliga namn. Herre, låt din nåd vila över oss, ty vi hoppas på dig. Och därför så kan vi också be och bekänna. Gud, i din skål av kärlek, i ditt djupaste rum lägger jag mitt liv, min sorg och längtan, min styrka och min svaghet. Öppna mig för den jag är, för mina möjligheter och begränsningar, så att jag kan ta emot förlåtelse och gå vidare. Hör förlåtelsens ord och ta det till dig. Ty så hög som himlen välver sig över jorden, så väldig är hans nåd över dem som fruktar honom. Så långt som öster är från väster, så långt från oss förvisar han vår synd. Amen. Jag vill tacka livet som gett mig så mycket.
Jag gett mig ögon när gryningsljuset leker, så att jag kan skilja mörkret ifrån ljuset. Hela rymden ser jag med himlens alla stjärnor, och i mängden av människor ser jag den jag älskar. Jag vill tacka livet som gett mig så mycket. Det lät mig kunna tala och gav mig alfabetet, så att jag har ord för tankar jag kan tänka och nämna, för moder, vän och broder, och för ljuset som glöder och skimrar över vägen där min älskling vandrar. Jag vill tacka livet som gett mig så mycket. Det har gett mig skrattet, det har gett mig gråten, så att jag kan skilja glädjen ifrån sorgen. Det är de båda ämnen som ger mig mina sånger, era egna sånger som blev mina sånger, och alla era sånger som blev mina sånger. Episteltexten idag hämtar vi från Apostlagärningarnas första kapitel, verserna 12 till och med 14. Lärjungarna återvände till Jerusalem från det berg som kallas Olivgårdsberget och som ligger bara en sabbats väg från staden. Och när de kom dit gick de upp till det rum i övervåningen där de höll till. Petrus, Johannes, Jakob och Andreas, Filippos och Thomas, Bartolomaios och Matteus, Jakob, Alfaios son, Simon, Zeloten, och Judas, Jakobs son. Alla dessa höll ihop med några kvinnor, Maria, Jesu mor, och hans bröder. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Gud, du som är sanningens ande, låt din nåd vila över oss och led oss djupare in i livet med dig. Vi ber om lyhördhet och frimodighet. I Jesu namn. Amen.
Dagens evangelietext hämtar vi från Johannes evangeliet, det 16:e kapitlet, verserna 12 till och med 15, där Jesus säger: Jag har mycket mer att säga er, men ni förmår inte ta emot det nu. Men när han kommer, sanningens ande, ska han vägleda er med hela sanningen. Han ska inte tala av sig själv, utan förkunna det han hör och låta er veta vad som kommer att ske. Han ska förhärliga mig, ty av mig ska han ta emot det han låter er veta. Allt vad fadern har är mitt, och därför säger jag att det är av mig han tar emot det han ska låta er veta. Amen. Förväntan, något som kommer, det är den här söndagens tema. Och det är inför en helg som är en av höjdpunkterna i kyrkoåret. Julen är en av de där tre då Jesus kommer ibland oss. Och så har vi påsken då Jesus kommer för oss. Och så pingsten med Jesus i oss. Och alla de här högtiderna föregås ju av tider av väntan. Det är upplagt så, pedagogiskt, och vi känner igen oss från år till år. Det är advent som föregår julen, fyra söndagar då vi får läsa texter och tända ljus. Och så påsken, med hela den ganska långa tiden, vi kallar den i vissa länder för karnevalstiden, fastan, farväl till köttet och så koncentrationen veckan före i passionsveckan som förberedelse för påsken. Död och uppståndelse. Vi är inte riktigt lika vana vid förberedelsetiden för pingst. Men det finns i kyrkoåret och kyrkohistorien en sån tid. Och man kallar den tiden i vissa kyrkor för novenan. Och det kommer ifrån nio dagar före pingst. Det är tiden mellan Kristi himmelsfärdsdag och pingstdagen. Och då brukar man i vissa kyrkor, framförallt katolska kyrkorna och ortodoxa kyrkorna, hålla samman den bönen utifrån texten som vi hörde i apostlagärningarna. Det var ju alla lärjungarna som hade återvänt efter det att Jesus hade farit upp till himmelen, Kristi himmelsfärdsdag, och så några stycken till som gick till en sal, och det står om dem att alla dessa höll ihop under ständig bön tillsammans med några kvinnor, Maria, Jesu mor, och hans bröder. Det är utgångspunkten för novenan, intensiv, samlad väntan och bön inför pingsten. I den text vi läste kan man ställa frågan: vad är det Jesus egentligen vill säga som en hjälp för sina lärjungar? Det gäller ju de som levde då, och det gäller för oss som är lärjungar nu. Ja, han säger: jag har mycket mer att säga er, men ni förmår inte ta emot det nu. Alltså, ni kan inte fatta egentligen vad det är som händer och sker. Och det hade ju lärjungarna visat ganska många gånger att de var oförmögna att förstå. Jesus talade om påsken och vad som skulle hända, och de fattade ingenting. Först när han var död, ja, då gick det upp ett ljus. Och sen var det ju påskdagen och uppståndelsen, men de hängde inte med riktigt där heller vad som hade skett. Och Jesus förstod att det här är knepigt för lärjungarna att förstå. Ni behöver en hjälpare, det var det som ligger under. Ni behöver en hjälpare för att förstå de stora skenorna, det som verkligen händer i Guds rike. Så säger han lite längre fram i texten att han, alltså Gud, ska förhärliga mig, ty av mig själv kan han ta emot det han låter er veta. Och då menar Jesus att
Det är jag, Jesus, som talar till er hela tiden. Anden kommer inte med några egna påhitt, utan han talar vad jag vill att han ska säga. Det är det första. Alltså, Jesus behöver hjälpa oss att förstå vad som sker och vad som sägs. Och det klarar han inte riktigt, utan behöver en hjälpare, den heliga ande. Det är därför anden ska komma. Det är det första. Och så säger han: men när han kommer, sanningens ande, ska han vägleda er med hela sanningen. Han ska inte tala av sig själv, utan förkunna det han hör och låta er veta vad som kommer att ske. Alltså, här finns det en förstärkning av det här hjälpmotivet. Vi behöver en hjälpare för att vi ska förstå vad som kommer att ske. Men det är också en annan sida som kommer fram i detta. Och det är att Jesus är faktiskt närvarande hela tiden. Visst är det så att Jesus ska komma tillbaka. Och det talas, och det gör han själv också vid Kristi himmelsfärds händelserna, att jag ska komma tillbaka. Änglarna säger vid graven att Jesus ska visa sig igen, komma tillbaka. Men när jag läser de här texterna så kommer jag fram till att det är egentligen inte det som är riktigt spännande och riktigt viktigt. Utan det viktiga är att Jesus genom anden är här hela tiden. Det är egentligen viktigare än läran om att Jesus ska komma tillbaka fysiskt en gång. Han är ju här och nu redan. Han har redan kommit genom anden. Det andra som jag har funderat på när det gäller just detta kommande, denna väntan på den heliga ande, det är att det kan upplevas i viss förkunnelse som ett hot. Om man nu inte är beredd eller kan ta emot eller har anden. När jag var yngre var det här ett problem för mig. Jag hörde så många som talade om att man måste ta emot anden. Man måste göra det och det. Du måste be så och så mycket för att anden ska komma. Och jag kände, det här är ju inte evangeliskt. Det är någonting som är fel. Om det hänger på mig. Men så var det en god vän som hjälpte mig i en speciell situation. Och vi bad tillsammans. Och då släppte all spänning, all oro. Och jag var öppen för anden i mitt liv. Det blev inte en prestation. Det blev en gåva, en hjälp, ett stöd och en kraft. Och sedan dess har jag levt avspänt i en ständig väntan på mer av den helige ande. Det är den här beredskapen inför anden som Jesus vill hjälpa oss med den här söndagen. Med de här texterna, med de här sångerna vi sjunger i vår gudstjänst. För hur lever vi egentligen i förväntan? Hur längtar vi? Jo, som lärjungarna, som Jesu mor och de andra som var tillsammans i den övre salen under novenan, de 9 dagarna, i en glädjefylld, uthållig och förväntansfull bön. Gud välsigne dig. Amen.
att lyssna. Ty kanske, kanske ska du finna då Guds ande bor i djupet av ditt hjärta, och av hans vishet kan du. Sinnet tungt av längsel, sorg och saknad, och ensamhet gör dagen kall och grå. Så stanna upp och ge dig tid att lyssna. Det kanske Vi ber för världen, våra medmänniskor och oss själva. Gud, vi kommer till dig med vår oro. Vi säger som det är. Vardagen är förändrad. Våra rutiner har ändrats. Det känns otryggt. Vi ber dig om hjälp. Du är en fader och en moder för mänskligheten. Du har omsorg om varje människa. Vi ber för dem som har makt att fatta beslut som berör många. Gör dem visa och modiga att fatta kloka beslut. Hjälp oss enskilda att ta vårt ansvar gentemot varandra när vi får direktiv från myndigheter hur vi ska leva under den här närmaste tiden. Vi ber för alla som jobbar för att hindra smittspridning av coronaviruset. Vi ber för dem som arbetar för de äldre, välsigna dem och ge dem kraft och hälsa så att de äldre får den omsorg de behöver. Vi ber för sjukhuspersonal, välsigna och beskydda dem och ge dem kraft att orka sina arbetsuppgifter. Vi ber om ett beskydd mot smittan för dem som tillhör en riskgrupp eller på annat sätt är extra utsatta. Vi ber för världens forskarlag att de ska finna ett vaccin mot viruset. Vi ber om solidaritet länder emellan så att även fattiga länder får möjlighet att skydda sin befolkning. Jesus, du är vår räddning. Det kommer en dag för varje människa när vår kropp ska dö. Ge oss tro som bär så att vi inte behöver leva i rädsla. Ge oss tro på att du står på andra sidan och tar emot oss med öppen famn. Ge oss kraft att visa kärlek och omsorg om vår nästa. Gör oss frimodiga och kreativa nu när våra vardagsrutiner är förändrade. Ge oss hopp och tillit. När vi ropar till dig så förändras vi. Du fyller oss med kraft från höjden. Vi vill ära dig Gud och upphöja ditt namn Jesus. Vi ber att den heliga anden ska vägleda oss steg för steg. O Gud, tillsammans med hela din kyrka ber vi tillsammans. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver
och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Han ger mera nåd när min börda blir större, när arbetet växer, mer kraft han beter, vid ökade trångmål hans kärlek fördubblas, när prövningar möta sin frid han mig ger. Hans kärlek är gränslös, hans nåd är oändlig, hans kraft ingen människa utforskat än. Ty av sina väldiga, eviga skatter han giver och giver och giver igen. När allt vad vi ägt utan mot synes svika, när kraften är tömd fast en dag ej är slut, när vi har nått botten av tillgångar egna, vår fader då endast begynt att ge ut. Hans kärlek är gränslös, hans nåd är oändlig, hans kraft ingen människa utforskat än. Ty av sina väldiga, eviga skatter han giver och giver och giver igen. O Jesus, för dig vill jag öppna mitt hjärta, i tro ta emot av de skatter du ger och sedan ge ut, ty ju mera jag giver så strömmar välsignelsens flod ännu mer. Hans kärlek är gränslös, hans nåd är oändlig, hans kraft ingen människa utforskat än. Ty av sina väldiga, eviga skatter han giver och giver och giver i. Ett sändningsord till oss inför den vecka som ligger framför. Mose sa till folket: var tappra och starka. Var inte rädda och låt er inte skrämmas. Ty Herren din Gud går själv med dig. Han ska inte svika dig, inte överge dig. Amen. Till mötes, och må vinden vara.
dig till mötes och på vinden vara din vän och på solen värma din skin och på regnen vattna själens jord och tills vi möts Ta emot välsignelsen. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen.